Fem eller uppgifter i matte 2C. Sätta fram en penna. Så. Lösekommensystemet, som ni har lärt er i kapitel 2, så det finns, eller kapitel 1, så det finns två olika sätt att räkna ekvationssystem. Det första är genom grafisk och den andra är algebraisk. Grafiskt sätt och algebraiskt sätt. I algebraiskt sätt så har ni substitution och addition. När ska man använda dessa? Det beror på ekvationssystemet som ni löser. Den här gången, därför de har löst ut redan y för oss, så jag kan använda substitution. Så använd ettan då, därför det är ettan och tvåan. Använd ettan, ersätt. Y. Så vi ersätter y. Så har vi 2x är därmed 3y är lika med 27. Så har vi 2 multiplicerar med x är därmed 3 multiplicerar med. Vi har y här nu. X är därmed 4 är lika med 27. Så har vi 2x adderar med 3x. Multiplicerar vi in. Och sen vi har också 3 multiplicerar med 4 är 12. Lika med 27. Har vi 5x adderar med 12 är lika med 27. Om vi subtraherar båda led med 12, så har vi 5x är lika med 7 minus 2 är 5, 15. Dividerar båda led med 5, så har vi, den här blir 1, så har vi x är lika med. 15 dividerar med 5 är 3. Så har vi lösningen här nu. X är lika med 3, inte 5. När man är klart med den, så ni kan använda tvåan igen. Nej, inte igen. Använd där. Inte den där. Här är använd. Använd 2. Inte igen. Den här gången använder vi 2. Så y är lika med 2. Nej. Det är 3. X är 3. Är därmed 4. Så har vi y är lika med 7. Så här är y är lika med 7.